Fred, can you come down and talk to us? Wow. Are you here? Wow, vad var det? Hela huset bara. Fred, som de säger med Mr. Nobody, det är ju den här entiteten som de har känt av här inne. En boll gick igång. En gick igång första. Ja. Och hans hand har manifesterat bara i luften här inne också. Det där var obehagligt. Lite bananas när jag kom ut därifrån. Otroliga saker som händer. Och här är vi på andra våningen. Det är här dörrarna, framförallt den här dörren, sägs stängas igen. Övervakningssystemet bara la. Va? Det är fan skittungt andas alltså. Can you open the door? You can knock on the door from the other... Vi är i England och i 30 East Drive. Alltså det här stället som har så mycket historik om att det händer paranormala fenomen. Det sägs vara ett av Englands mest hemsökta hus. Vi har varit här innan med spökjakt och då fick vi steg på våningen, instrument som gick igång och någonting som kastades framför övervaket. Så att riktigt kul att vara tillbaka. Ja, extremt roligt. Vi har varit runt lite grann där inne. Vi har satt upp kameror färdigt. Johan sitter också på insidan. Vi har centralen där. Vi kommer låsa dörren. Vi kommer vara där inne. Vi ska försöka kommunicera med det här som vi stötte på förra gången. Men vi kommer också sätta ut vissa grejer i trappen. För att se, kan vi få den här paranormala aktiviteten att saker förflyttas i trappen? Vi kan testa massa olika andra saker, men det är just den här poltergeist-aktiviteten man är intresserad av. För nu stängs dörrar mer än någonsin där uppe. För du sa det tidigare, aktiviteten är så extremt hög just nu. Det är många andra team som varit här, de har fått otroliga saker därifrån. Mycket som säger skuggor, dörrar som öppnas, saker som flyttar sig. Sen är de här klassiska här, de här äldre sakerna som man pratar om. Det här med dels gestalterna, men också den här Mr. Nobody, eller Fred som man kallas. Precis. Ur kranar ska det komma så här grönt vatten. Precis. Och den här, vad är det, något som faller från taket. Inte från taket, mitt i rummet faller det ner något vitt. Precis, det bara dyker upp. Innan vi går in, vi ska säga det att vi är ju här nu egentligen i 2 dagar. Yes. Det här är utredningen och på hemsidan finns också liven härifrån. Ja. Så att ibland gör vi så. Har vi tid och möjlighet så kör vi både en utredning och en direktsänd spökjakt. Så den finns att titta på. Det som är speciellt idag, det är att det är bara Viktor som filmar, du, jag och Johan där inne. Ja. Vilma inte med idag. Ingen kvinna med den här gången, så det blir intressant att se vad som händer. Ingen kvinna, ingen medium. Nej. Men hon är då med på liven istället. Ja. Men nu, ska vi gå in? Ja, vi går in. Här har vi lagt upp alla våra instrument, exakt som vi hade i spökjakt. Ja. Här använder vi våra saker. Runt hörnet här ute sitter Johan. Han har full koll på alla övervakningskameror. Vi har ju kameror, ni kommer höra dem klicka, det är ju här. I nästan varenda rum och trappen har vi. Så vi fokuserar väldigt mycket nu på de här med dörrarna, för det var det hon sa till dig, eller hur? Att dörrar stängs väldigt ofta här nu, så vi får se vad som händer. Sjukt att vara inne här igen också. Ja. Att vara känslan att komma in i det huset, det är en speciell doft. Ja. Huset är inte speciellt stort heller. Så att vi lär höra ifall någon dörr öppnas, stängs eller någon går här inne. Precis. Och vi är som sagt, det är bara 4 personer här. Dörren är låst, ska jag säga, till ytterdörren, så ingen kan ta sig in här heller. Ja, men vi kör igång. Jag tänker direkt här att jag... Vi får nog lägga den där så... Jag funderar om man ska lägga den precis här framför oss. I början av rummet här. Kommer rysning lite snabbt. Det var när jag la ner den precis. Ska se om det betyder någonting. Kör en liten avljus samtidigt. Precis, jag har polterskripten med också. Ja. Så ifall vi byter. Så Gene, are you still here? Jag måste bara säga det är en pirrande, kittlande. Vi har pratat om det tidigare. När vi åt, innan vi gick in, alltså efter vi hade varit en sväng in här. Och lagt in alla instrumenten. Det är en pirrande känsla i kroppen. Jag vet inte vad det är, men det är som tingles. Alltså jag vet inte hur man ska förklara. Som statisk elektricitet under kläderna. Det är jättesvårt att förklara. Men det var ungefär som du kände också, Victor, va? Jag har med känt det. Ja. Allow beast yours, vad då för någonting? För follow. Tillåt the beast att följa er. Och göra. Okej.
Jag har rysningar här inne jag såg hela tiden. Det är också intressant. Alltså de här också ska dra upp lite grann här. Man får känna av det där mer. Mr. Nobody, eller Fred som också kallas för. Det kan vi förklara också vem det är. Ja. Fred, som de säger, Mr. Nobody, det är ju den här entiteten som de har känt av här inne. De kallar man Mr. Nobody ett tag, sen var det Fred därefter. Och hans hand har manifesterat bara i luften här inne också. Mm. Det var ju väldigt fysiska saker där. Var det 70-talet? 60-talet. 60-talet och till och med blivit uppdragen i håret för trappen sägs det. Och det var otroliga saker som hände. Men vi ska försöka adressera allting. Just nu har jag ju som i memory of Gene. Mm. So Gene, is you still here? Can you grab that antenna? Can you push the device? Vi har också bakom Viktor här så har vi 3 ballonger i varsin stol. Mm. Som vi hittade här. Vi la ut dem bara för att se om det händer någonting. Precis. Wife entered. Okej, någon fru. Is the female person, I don't know who you are, but can you please come into this room? And perhaps... Men det är female, det är ju Jean, the true lady of... Det står ju här, number 30. Jaha, jag trodde det var Jean, att det var han. Nej, jag tror det är hon. The true lady of number 30. Mm. Vi kan säga så här också, vi har lagt en REM-teddy färdigt i trappen. För trappen ska vara en väldigt het, alltså hotspot. Det har synts skuggfigurer och det är som sagt det har hänt väldigt mycket. Vi ska lägga mer saker när vi går dit sen. Mm. Men jag tänkte vi måste ju börja här nere. Och det här är ju ett vanligt alldagligt vardagsrum egentligen. Precis. Så Mr. Nobody. Fred. Can you come down and talk to us? Vad är det där? Kommer därifrån. Eller hur? Där utifrån va? Vi går hit med bussen i mitten där. Låt mig vara kvar där. Ja. Are you here? Är du här med oss? Jag funderar om vi ska sätta någonting där det kastade sist. Vi har ändå en bra kamera här. Vi ska placera ut någonting som skulle kunna flytta på sig. Och vi tar de här bollarna som kan förflyttas. Och de här aktiveras av rörelse ifall någonting händer. Det här är ju Trigger Robot som vi vet om att här har det haft en förflyttelse. Det har varit grejer där. Mm. Vi vet ju att vi kan höra steg och sådana saker där uppe. Vi gör så att vi går in i vardagsrummet igen. Ja. Och vi försöker lyssna om vi hör stegen där uppifrån. Jag funderar på var vi ska placera den här. För det är inte så många. Alltså det är väldigt. Jag sätter den mot dörren då. Ja. Eller mot... Ja, vi drar den så då för att se om det funkar. Gör det. Gene, if you're still in this building, are you sitting in some of these chairs? Det låter något där. Inte Johan eller? Johan? Sitter du still? Rör du på dig? Nej, jag sitter helt still. Hör du de ljuden? Nej, jag sitter med lurarna helt på. Jag får ta dem precis ett öra då. Det är som att de har ute där. Ja. Ja, det är hasande ljud. Jag var helt säker på att det var Johan som höll på med. Jag trodde också att det var att han satt med... Men Johan satt helt still, så det där ljudet måste du... Det måste jag ha fått. Okay, can you do that again? That sound? Jag försöker säkra upp här då. Jag lägger en pyramid. Så går inte vi ut hit. Jag kommer lägga den så den skjuter hela den här delen då. Så hör vi att det piper där. Nu var det jag som gick förbi. Ja. Alltså väldigt obehagligt. När jag stod här så här tänker jag, vad hade man, om man fått se en skugga som går där genom bakom glasfönstret där, som passerar. Vi fortsätter adressera Gene då. Okay, Gene, if you are here in this building, can you please make that noise again?
fönstret där. Rysningar tillbaka. Det går rys som fasen här nu. Armarna står, håren står rakt upp över armarna. Prova dryfield över soffan där då. Jag backar. Wow! Åh, det är... Jävla 80-90 var den uppe på direkt här. Are you here? Can you please come to this device that I have in my hand? Gene, om du är här, kan du gå nära den här apparaten här? Or is it Fred? Our Fred here? Mr. Nobody? Are you sitting in the sofa, Fred? Vad var det? Wow, och så Wow, pikar det. Pika också. Are you here, Fred? Nu piper det så du vet. Hur skjuter den mot... Okej, den där. Där ja. Du kan stänga den då. Jag stänger den här för dig. Are you here, Fred? Gene? Is this you here? Det är så här då. Can you knock on this door, small door? Lyft upp armen sakta. Gör så igen. Ja, bra. Det var reflektion i din klocka. Jag såg bara något ljussken som... Can you knock on something again? Lät som dunk. Hör du den? Inte den som smäller, för det är ju vaket. Men som så här dunk. Var kommer du? Är det uppifrån? Vi går närmare trapporna. Jag tar med melmiten på vägen. Okej. Jag provar dra igång den igen då, tror Gör jag. det. Fred? Are you here? Wow. Fred? If you're standing in the staircase, can you please knock down the teddy bear? Sparka ner den nallen som är där, eller den vagnen som är där. Make a loud bang if you're upstairs. If you are up there, you can come down to us. Om du är där uppe så kom ner hit och ta tag i räcket. Eller kan du knuffa ner den där barnvagnen där, eller leksaksvagnen som är där uppe. Eller klockan. If you have that force, can you please push down the big clock? Jag tänker så här. Innan vi går upp. Lägger lite. Ska du lägga det sist? Eller ska du gå förbi dem? Jag tycker inte vi ska gå upp än. Nej. Vi ska vänta och försöka kolla. Få ner det. Det var intressant att se om de här kan ta. So Mr. Nobody. Last time you talked to me through this device. Can you talk to me again? You told me that you tagged me. Safe. Safe. Do you feel safe in this house, or do you make sure that we feel safe in this house? Tell me your name. Who is up there?
Is it Gene? Helt sjukt, inga ord alls. Ingenting. Ett enda safe. Jag brukar ju ändå spotta ut några ord. Jag lägger den i trappen då. Gör det. Och det gjorde jag. Now. Nu. Okej, what can you do now? Då börjar det. 38 år. Done. Jag kör den här också. Så nu kommer det ord och år och... Okej. Okej. I will leave this one here. They. They. Direction. Terry. Alltså vilka år? Oh, En boll gick catball. igång. En gick igång första. Ja. 70 years. Thank you. Skriver. Torr. Can you do that again? When? Det blir så här frågan. K2. Okej. Killed. Killed. Hatar. Hate. Ball. Kill, hate, ball. Wow. Så den nedersta bollen gick igång. Jag fick den i spegeln. Okej. Ja. Manor. Manor cast. Oh. Oh. Level. All to Så här, tänk av det här. down. Down. Okay. Is there a man here that can touch the first ball beside the teddy bear? Det har kommit där. Vatten har ju dykt upp. Vattenfläckar. Just det. Syllables. Spottar ut. Recuse. Put. Put. First. Care. Can you make... Spoil. Alltså det här är ju ett sjukt ord att spotta ut. Verkligen. Fred. Did you drink yourself to death in that bathtub? Can you make one of the lightning bolts flash? If that's the case. Wow. Direkt. Okej, Det var direkt på frågan där. det var direkt på frågan. Okay, Fred. Is it you that's talking to us? Did you die in this house? Are you the one touching the small ball on the staircase? Are you the black shadow that people see in here? Do you want to hurt us? Tell us your name. Andra bollen. Kolla. Nice. Oh, ska vi spela upp det och se om vi får den? Lyssna. Hey Fred, is it you that's talking to us? Knackning och jazz. Did you die in this house? Are you the one touching the small ball on the staircase? Låter som jazz. Are you the black shadow that people see in here? Yes. Do you want to hurt us?
Men det var du som sa andra bollen. Okej. So Fred, would you prefer to be called Mr. Nobody? Is that what you prefer? Vi testar en till EVP-sektioner. Okay. Så vi får svar. Is your name Fred? Do you like when people call you Mr. Nobody? Is it a female in here? Did you die in this house? Do you want to hurt us? Då är den igång. Direkt, jag vet inte, du var inte hurt us, men direkt så. If you want to hurt us, make all the balls light up. Make the last one also flash. Den här lät. Jag kände i högtalarna att det lät. Så här. Va? Det var som att den var inte igång, men den. Ja, det var länge den går. Ljud uppifrån. Den slutar ju inte den. Nej. Exakt när jag sa det. Ja, spela upp det du spelar in. Okej. Is your name Fred? Do you like when people call you Mr. Nobody? Is it a female in here? Did you die in this house? Do you want to hurt us? Ska du prova en? Ja, bra. Fred, is that you who's making this ball light up? Did you die in the bathroom up there? Come down the stairs and scream in this device. Can we hear your voice? Stoppa där. Va? Vad var det? Vad är det med de här? Va? Jag vet inte. Oh. Den tände upp igen. Fred, is it you that's talking to us? Knackningar i va? Om det var min va? Did you die in this house? Ja, det var den jag hade Det är förra. du. Det är jag. Men min finns inte med. Va? Lyssna. Nästa inspelning. Va? Den stänger av. Jag provar en gång till. Nu Prova en trycker jag till. kolla. Rec. Fred, did you touch this device and turn it off? Don't you want us to record your voice? I want you to come down the stairs and talk to me. Scream in this device. The entity who is in this building, scream in this device. Nu stänger jag av den. Okej. Fred, did you touch this device and turn it off? Yes. Don't you want us to record your voice? I want you to come down the stairs and talk to me. Scream in this device. The entity who is in this building, scream in this device. Det var långt dock. Jag tänker på sista försök att kommunicera. Se om vi kan få någonting att gå igång. Du får lägga den där också. Ja. Jag tar med Obliusen. Men vi väntar med den.
Start over. Styrka. Nick. Det är ganska nära mitt. Och statiskt. Upon. Paralysis. Duschar. Climb. Menar han uppåt då eller? Showers, climb. Vill att du ska komma upp dit? Mitten. Do you want us to come up to the showers? Probably. What will happen when we come up there? What will you do if we come upstairs? Så jag sätter igång Tri-Field. Okay, now we are upstairs. Vi kollar badrummet först. Oh. Det var ingen skön känsla här uppe. Okay. Now we are in the showers. Can you close the door? Ska bara kolla vattnet här. Inget grönt i alla fall. Vänta. Övervakningssystemet bara la av. Va? Var systemet av? Jag hörde övervakningssystemet pep. What? Någon som inte vill att jag ska... kallt där inne, kolla. Jag kände också kylan. Vad ryser här. Vänta då. Okay. Are you the guy doing that, or are you the entity that shut down our system now? Jag startar Ghostboxen så jag kan kommunicera med. Fred? Did you just shut off our surveillance? Det är helt sjukt, för nu har vi inget övervakningssystem. Inte just nu. Det bara stängdes ner. Give me. Okay. He's there. He's there. Who's here? You said you're gonna give us the boot. Testa så här då. Jag lägger det där. Jag kör EVP här inne och ser Jag provar det. om man vill säga någonting. Och här är vi på andra våningen. Det är här dörrarna, framförallt den här dörren, sägs stängas igen. Fred, you told us that you're gonna give us the boot if we went up here. What do you mean? Did you die in this room? Will we see you today? Scream at me if you want me to leave this house. Och riktig smäll. Riktigt. Hela huset bara... Skojar du? Nej, fan, jag hörde det. Fan, hela huset var som att någon Vad slog var det i... för sista frågan? Du want us to leave? Ja, någon som bara... som att någon slog hela fundamentet typ. Jag kände mig det var. Skojar du? Ja, det var hela huset för fan. Okej, vi testar det här då. Jag kommer ut härifrån, det blir lättare för Victor också att fånga allt. Vi testar. Någonting där. Get out. Det var smällen i så fall. Ja, men det där måste jag fångas på din...
För det var kraftigt som bara... Nu har jag vet inte om övervaket kommer tillbaka, men det är ganska intressant. Övervaket dör när vi går upp. Ni får en sån här smäll som ni båda känner. Sjukt, det var jäkla... Nu hörde jag inte riktigt från oss, men någonting var det som kom igenom där när du hade EVP-sessionen inne där på toaletten. Har du kraft att stänga den här dörren? Bakom mig. Va? Bakom mig ljud. Ska vi gå in här då? Sätter den här. Sätt den där. Mitt på sängen. Okay. Is there anyone in here right now that wants to speak to us? Jag tänker så här, om det här var ett flickrum, jag tänker att de sitter i det här rummet. Och vaknar upp att det står en skugga eller någonting händer inne. Så Fred, have you been in this room? Det är golvet. Men det var golvet. Kolla med Spirit Box också. Fred, we are just addressing you all the time. Have you been in this room? In here. Can we see you, Fred? Come on then. Come on then. Okay. Where should I go? Whoa. Open door. Yeah. Open some door or close some door for us. Go through there. Go through there. Now we take it, okay? Här är alltså massa hemsökta dockor som ligger också. Och här har jag och Tony öppnat 2 dörrar tidigare när vi gick runt och se om det kan stängas och öppnas. Skratt. Ja. Så kollar vi dockorna. Det är det. What's your name? Så Lucy. Lucy. Men Lucy är inte här. Men Lucy har vi på vårt museum och den kommer från grannfrun här. Ja. Aha. Du Miss Lucy, eller Susie står det ju. Susie står det. Står det ju där. What has happened with this statue? On his knees. What's your name? Okay. Vad är det här? Så det pirrar i hela nacken hela tiden. Jag vet inte vad det är. Det är som man kommer in i så är konstig statisk känsla. Jättekonstig. Can you close the doors that's open? We want them to close. Can you close them? Vi kollar det sista rummet då. Det är den här dörren som är väldigt mycket aktivitet i. Som de brukar öppnas och stängas hela tiden. Ska vi gå in i den här då? Ska jag hämta PRSen dit in? Vi kan testa. Vi gör ett försök att be dem stänga dörren. The entities in this house, can you please come into this room and close this door? Stäng den här dörren. People have seen you close it. Are you scared of us? Show us your power. If this is Fred, Mr. Nobody,
Make something big for us now. Make something really, really big for us. If we try this, we close the door. And we want you to open it. Can you please open this door? Pull down the handle and open the door. Öppna dörren om du har kraft att göra det. Show us that you are in this house. That you decides. Det är du som bestämmer i det här huset vad som ska hända. Open the door. Or if you can knock on the door from the other. Thank you. That was really nice. Can you open it a little bit more? Oh, so what? So you decides in here. Who are you? Kör det VP. Eller någonting. Du måste komma till det där var ju. Thank you for opening the door. Can you close it also? You can talk to me to this device. Are you behind the door? Okay. What are you? What are you? 60. Can you open it some more? Nio. En 7. Wow, alltså. Det där. Okej, jag ska bara öppna ett ställe. Did you just open this door for us? Get next to me. 06 i det här rummet. En 1,1 i det här. Did you went into this room? Can you open this door? Vi gör saker igen Tony. Stäng den dörren. Okej, så ni säger det är ingen där inne nu. Vi stänger den dörren. Ingen är här inne i det här rummet nu. Inget under sängen, ingenting. We're gonna close this door now. And can you open it again for us? Det kan vi lägga den här ner. Framför dörren. So if you are inside, can you open the door? I don't think you can do that again. So if it's Fred, or is it Jean? Or is it something else? Open this door. Show us your power again. If you are the one decides what's happening in this house, open this door. I command you to open it. Hon hörde sådär. Alltså,
Jag provar spritbox här, Nick. Så. Are you behind this door? Can you please open this door? There's someone behind me. Yeah. Okej. Vi har det på övervaket ifall nu. Vi går in där igen då. Hit. Nej, dit in. Are you hiding in these closets? I'm sorry. Om det är tyst ett tag då. Sätter mig ner här då. Fred, Gene, whatever entities who is in this building, I want to talk to you. Can you join us in this room? Can you move a doll? Can you knock somewhere? Or could you use all the force you can and open that door? Jag tänker så här, vi har ju övervakningskamera och allting. Vi stänger alla dörrar nu. De här också? Ja, för vi har ju kameran på Vi stänger alla dörrar uppe då. och så går vi ner. Och så får Johan hojta till om en dörr åker upp eller inte. Jag tänker så här, vi tar, du vet i vardagsrummet. När vi var här sist så var vi i vardagsrummet och hörde saker hända där uppe. Precis. Vi inte testa det igen. Att vara bara där. För vi har fortfarande PNB kvar, vi har bussen kvar där inne. Ja. För det kan ju hända vad som här. Jag sätter igång Oblis också samtidigt. Och så lyssnar vi på ljud. Ja. Is there someone here? Make a loud bang in the house. If somebody is next to me, use this device to make it play. Det är fan skittungt att andas alltså. Tungt andas. Vet du hur jag låter? Ja, jag hör det i Jag luftvägarna. låter tryck över bröstet. Det var luftvägarna på väg att... Kom det när du kom in här? Ja. Tall. Lång. Who are you? Shadow. Tall shadow. Okay. If you are close to me, make this device go off. Tried. Fuck, vad konstigt det känns. Show power. You show your power this way. You won't get me out of this house. See aqua. Se vattnet. Begin great darkness. I don't think you are next to me. Varje gång jag adresserar det så trycker det. Alltså det är som... Jag har aldrig haft astma i hela mitt liv. Det känns som struphuvudet är på väg att bli, du vet, dra sig ihop. Det krämer till sig. Ja, det är skitskumt. Jag märker på min andning, det låter som en rostlig hela... Jag kan ta djupandetag, men det är... Det känns som luftvägen är för liten. Jag får det nu är fjärde gången jag vinner det ordet tall. Alltså we tall, alltså långa. What do you mean by that? Go upstairs and open the doors.
cannot interrupt talking. I'm mad. I'm mad. Can we hear your... Var det en dörr som öppnades? Jag menar, men här stängde vi ju så här. Ja, nej, det är den. Okej, men den gick inte att stänga, så den är så. Nej, eller? Nej, den tänkte inte. Ja, den här är... Bakom dig, Victor, då? Är den uppe? Nej. Nej, det var inget. Och det är någon här inne. Ja, just det. Konstig dofter. Nu är den helt annorlunda. Citronig doft. Citronigt och svett. Okej. Jag gick in som en gubbsvett typ. Det här, riktigt så här. Men jag känner... Sjunken armhål så här. Riktigt så här. Vi startar den där då. Det är citron. Ja, typ... Rengöring. Va? The thing that is in this room. What are you? Afraid. Afraid? Beware. The 100th mother. Vad menar du med det? Passer för 100-årig mamma eller något där. Most happen Meline. Do you hear this bell? Can you join us in this room? Come to that sound. Ska vi prova in i andra rummet? Jag tycker det. Se om det kan hända en gång till. Okej. Jag ska prova först. Can you knock at us? Can you do that? Open the door. Now. Can you knock back at me? Or end this melody? Så jag tänker, tänk om de kommer tillbaka från insidan. Alltså verkligen, när man väntar sig nästan. Jag öppnar här. Come into you again. Ställer en PRS här utanför också. Ja. Se om den aktiveras. Det är samma sak igen. Vi återskapade som vi gjorde. Wow. What? Direkt gick den igång. Direkt igång när jag stängde dörren. Are you angry at us? Det är lite nästan aggressivt. Ja. Typ att gå inte in där. Det är som att vi gick in och gick det ut. Okay, we're gonna try again. We decide in this room. And you can't open this door. Direkt. What? Lyssna. Direkt du stänger dörren så går PRSen igång. Va? Alltså det där får inte ihop. Det är just det att vi stänger dörren att det sker. Det är som att vi... Stänger ute någonting. Ja, stäng det får vi se hur länge den håller på. Are you in here with us now? Is that what you want when you touch the antenna? Do you want to come into this room? And if you are, can you open this door again? If you're outside this door, use your force
And boot up this door. Kick it in. Trapped. Fångad. Are you trapped in this room? Open the door then. Walk out. Mr. Nobody. Come into this room. Känns som jag blir stel i händerna. Det är så här. Jag låg i Borgvattnet där det känns som någonting gick in i kroppen. I fingrarna. Det känns som det helt... Det känns nästan svullet ut. Så han blir mycket större. Ja. Describe your famous house, fick jag upp. Beskriv ert berömda hus. Du sa ju precis det som i Borgvattnet. What? Det där var obehagligt. Är någonting med oss från Borgvattnet här i det här huset? Did something follow us? Or are you going to follow us when we go up to the old vicarage? Vi har en docka på museet. We have a doll at our museum that comes from this building. Do you miss that doll? If you do, can you open this door? Her name is Lucy. Jag tror vi kallar henne. Mörka pastor fick jag upp. Dark religion. Nu börjar jag snacka om annat. Ja. Men är det associerat till prästgården? Jag vet inte. Det var som att vi pratade. Han sa så här. Eller det sa ju någonting. Att, describe your famous house. Och när vi inte pratar om det så börjar jag få upp så här. Nu fick jag religion också. Religion. Pastor. Dark. Why are you... Vänta. Jag bara drar ner det. Så är det mycket lite. Why are you so interested in our house? Is it because this is also a famous house here in England? Can you open the door for me? Open it. Vänta. Den är jag så. Jaha. Jag ser fan börjar blåsa ut. Det var som låter. Det är så här. Yes. Vi stänger. Jag står kvar utanför. Okej. Så får vi se. Wow. Stänger så jag utanför. Du walk past... Are you beside me now? Oh my god. Det gick bananas när jag kom ut därifrån. Wow. Can you back off? Follow me into this room then. Den fortsätter. Is this Mr. Nobody? Och som att du släppte ut någonting härifrån. Kanske. Ja, den sa ju trapped. Trapped, precis. Det är sant. Okej, men den kanske vill slänga in oss nu då. Ja. Jag vill testa sig igen om det slutar. Okej. Close this door. Close it. Jäkla shadows. Ett ord. Direkt jag kom ut. Men du var inte kände sig fast. Det var som att den ville ha en liten trevlig pratstund där inne. Berätta om ert hus. Och sen när vi inte sa någonting då slutade den. Och nu lägger den av. Niklas, coming out with you again. Are you with him? Statiskt. Bara statiskt. We're gonna close this door soon. You see, the instrument can recognize you. If you want to talk to us, you can put your hand on that device again. Music will play. Får jag komma på PB där nere? Ja, jag ställer mig lite mer här då. Okay. I'm gonna close this door now and you have to open it. Wow!
Jag hade gjort någonting. Jag tittade på den när den öppnades. Vänta. Tony. Shh, stå still. Det lät jävla sjukt. Det lät som att när dörren öppnades så lät det som steg så här. Tok. Och så ner. Och så hörde jag dem på efter trappen. Ja. Mellan delen där. Så jag först tänkte att det är Johan som är på väg också hit. Jag hade gjort någonting. Jag tittade på den när den öppnades. Vänta. Tony. Stå still. Okay, I'm gonna close this door. And can you open it again? If you want to come into this room, open the door. Sjukt. Det som kommer i vågor också. Jag vet inte vart, om det tar vägen någonstans. Jag vill låta den här dörren vara öppen då, för att se om den kan stängas då. Ska vi testa att lägga en diktafon på inspelning? Här på sängen. Här på sängen. Inte i det rummet. Eller jag tänkte kanske bättre i det rummet. Vi har haft mer aktivitet där. Lägg det i det, så går vi ner. Och så låter vi den vara där, så går vi upp om, vet inte jag, ett par minuter. 5 minuter, 10 minuter. 5-10 minuter och se vad som har hänt, om vi har fått in någon inspelning där. Okej. Vi har varit på andra ställen som folk använt de här diktafonerna. Och de har låtit dem legat en hel dag. Och den här spelar bara in när den får någonting till sig. Mm. Så den kan ju ligga där och vara helt orörd nu. Men den kan ju spela in och kanske något speciellt också. Mm. Och det är kul om man kommer upp dit att den har spelat in röster. Alltså. Att det är någon som pratar i diktafonen. Precis. Directly to that. You'll be back in 5 or 10 minutes. Det åker ju vagnen ner med nallebjörnen. Någonting.
gammal. Någon rör diktafonen här så här. Som de går här inne också. Som steg. Vänta. Stoppa. Jag vet. Det var ju Sven. Nej, det lät som en kvinna. En kvinna, eller hur? Mm. Åh! Jävlar. Det där var tydligt. Då är mycket riktat åt det här hållet. Det måste komma Ja, men från det här. var... Nej, men det var här. Det var framför oss här. Jag hörde så. Alltså här. Ja. Det är grannens håll. Ja. Kan det vara det? Ja, Att man hör? Ja, alltså, helt tyst. Helt tyst. tyst. Men det var som att, för jag tyckte det lät som att det kom bakom dig. För jag hade ju, det var som att här kändes det som att det var så här. Ja, men i alla fall, det där var skithäftigt. Alltså, det är ju någonting som stryker runt där uppe. Ja, men det är hela tiden Alltså, det så. låter som att de blåser i... Ja. Men den ligger där uppe i flera minuter. Det är som att den slutar nu spela in heller. Ja. Coolt. Stäng alla dörrar igen helt. Men vi går in i det rummet. Vi måste ge det lite Ja. fokus. Det var äckligt. Mm. Jag trodde jag fastnade först i en nätverkskabel, men det var ingen nätverkskabel. Jag kände någon tog tag i min fot. Okej. Wow, det var riktigt. Så testa det här. Var hade du Bibeln, Tony? Var den här eller? Bilen. Bibeln. Can you make them all at once start flickering? Just push your hand on the Bible or move the Bible. Who has been in this room? Is it Fred? Or is it just a girl's room? Can you throw down all the things laying on that bed? Push them down. Vilket ljud. Can you make the Bible move? Don't you like Jesus Christ? Och det här ser man också, man definitivt har mer aktivitet åt det hållet i byggnaden. Och det stämmer lite överens om hur hon sa, grannen. Verkligen. Och även det vi hade under spökjakt också, det var ju mer mot den sidan. Och även med rummet snett nedanför då. Så det här är väl en av de lugnare rummen. Precis, jag ville bara säga, vi hade ju Bibeln inne, jag ville se om den kunde flytta på sig och så här. Men vi låter den ligga kvar i sängen, tycker jag. Och så tar vi de här. Hon som har hand om det här huset, som är här och städar och som vi fick nyckel av också. Ja. Hon heter ju Carol och hon har ju varit här väldigt mycket. Hon har ju hand om det, för ägarna av det här är ju inte här på plats utan det är hon som sköter allting. Och hon har ju varit här flera gånger och
kommit upp, filmat och ser när dörrar öppnas och stängs. Hon törs inte ens gå upp hit. Nej. Utan hon bara dokumenterar det och lämnar. Nu när vi fick uppleva, vi står ju ändå på båda sidorna om det. Så nu har vi ändå en kameravinkel där och en är där inne. Vilket är jäkligt spännande att titta igenom sen. Man kan se om vi adresserar, alltså, för Carol är ändå någon som är här väldigt mycket. Om vi ser om det händer någonting, vi bara nämner hennes namn kanske. Vi testar. So the entity in this house, you know Carol. If you do, we have a teddy bear in the staircase. You can touch that one, or you can open this door again for us. As you have done many times when she is here cleaning and watching over you guys. Do you like when Carol is here? Do you like to open doors when Carol is here and cleaning? If you open that door, especially this door, that would be so awesome. If you know Carol, open this door. Okej. Nu stänger vi ner igen allting då. Stänger. Jag tänker på övervaket har vi här också. Ja. Vi tänker ju lämna igång alla kameror under hela natten. Så om någonting händer här så kommer vi fånga det. Precis. Då kommer vi lägga in det, tänker jag, också i utredningen. Jajamän. Nu vi går ner. Ja. Nu är vi tillbaka här nere. Vi har ju precis kommit ner. Vi satte vagnen i mitten. Vi satte nallen i mitten också. Jag tror vi kollar om den bollen är kvar. Wow. Vad var det? Det är som... Du vet... Av ditt sms. Så här, ja. Fast det var... Jag hörde du det som måste. Ja, verkligen. Ja, det var vi skulle precis kolla den här. Så åker den ner. Bussen har inte gått någonstans. Nej. PNB har inte gått någonstans. PNB har inte låtit någonting heller. Nej. Och den är ju aktiverad mot den här dörren. Så det är också intressant. Just nu om man ska tänka efter så är det mest fysiska fenomen egentligen. Ja, men även ljud. Ja. Alltså, vi har haft några konstiga kvinnor. Nu är det senaste här i köket där uppe. Hörde du någon läsa en kvinnoröst. Konstiga ljuden då. Det här huset är nästan ett sånt sätt att utreda det på. Du sitter tyst och lyssnar. Verkligen. Det är det många gör här faktiskt. Ja, herregud. Så spännande att få vara tillbaka på 30 East Drive. I denna utredning så valde vi att inte ha med något medium. Det är så många som fått uppleva paranormala fenomen i just detta hus. Det som kanske sticker ut mest med 30 East Drive är att det är dörrar som öppnas och stängs.
Framförallt i ett av de mindre rummen direkt upp till vänster vid trappen. Det börjar direkt med att det känns som ett statiskt fält och att vi går in i en entitet. Frågan är om det är denna entitet som skapar ljud i huset. Vid trappen så frågar Tony under en EVP-session om det som finns där vill skada oss. Och en av rörelsebollarna börjar direkt blinka. Vi alla känner av ett stort obehag på ovanvåningen. Och helt plötsligt så lägger hela övervakningssystemet av. Och direkt kommer en påtaglig kyla. Det blir tydligt att det som finns där inte vill ha oss i huset. Och vi fick också orden get out flera gånger under EVP-sessionerna. Get out. Det som vi sedan fångar på kameran är så spännande. Dörren som många sett öppnas åker upp framför oss flera gånger och vi är glada att vi lyckas fånga detta på film. När vi frågar om det som öppnade är bakom dörren så tänds istället en rörelseboll i trappen och EMF-mätaren ger utslag och går upp till 60 milligauss. Vi lyckas också fånga ett EVP på en kvinna som nynnar väldigt tydligt. Kanske är det just denna kvinna som rör sig på ovanvåningen och som öppnar och stänger dörrar. Vi lämnar övervakningen för natten och fångar otroligt höga smällar. Varför dessa smällar uppkommer vet vi inte. Men det verkar som det skulle kunna vara energiminnen från platsen. Då inget flyttas när vi kommer tillbaka dagen efter. 30 East Drive är verkligen ett hus som man kan åka tillbaka till igen och igen och igen.